Vi vill alltid komma in i alla människor. Ken vill komma in i alla människor. Vad vill Ken göra? Ken vill faktiskt, jag hade företaget putsa ut henne och få in lite. Håll en bra som pushkick är bra. Han spelar som... Medium kick. Spittan blev sin till så ju det väldigt bra. Håll henne borta. Ja, han spelar som du trodde han skulle spela. Men nu har Cammy kommit in. Han håller Cammy borta bra. Jag förväntar mig några pushkicks i rätt läge. Nej. Bra punish där när man missar en sådan. Som pushkicken. Oh my goodness, Vic. Chokes. Jag är förvånad att vi fick vänta 50 sekunder. Du gör den här setup, jajamän, där kommer setupen, jajamän. En setup. Där har du Ken i hörnet. Det är Ken, vi vill inte sitta i hörnet och spela mot Ken. Två uppercuts den ronden, jag är besviken. Du är besviken, han skulle gjort några till för att visa dig tillbaka kommer ifrån. Där har vi en uppercut som misslyckades. Det händer också när man gör dem för mycket utan att ta det. Men det Chino gör bra är att han vägrar bli intryckt i hörnet. Han står kvar och säger kom in och kör futsis med mig. Han vet om uppercut. Det är chokes igen här. Vi har gjort en ultra där om jag spelar. Vilken overhead. Lite fixat som du ser. Det är väl Kens starka sida skulle jag vilja säga. Fin kopp och... Och vi jämnar i rollen. Det väger rätt jämnt mellan dem. Det väger jämnt, jag tycker också det. Men, ja. Vi får se om de kan komma med en liten överraskning där någon dag. Jag tycker de kör lite mycket zonarbete nu. Vi är tätt på båda i rushdown-grupp här. Jag tycker de ska vara lite närmare. Men man kan inte vara för oförsiktig mot Kenny. Då dör man. Det är det Kenny. Gubben, man måste ha lite chanser för att komma någon vart med honom. Jag tror vi kommer snart se en fake overhead. Perfekt, han vill inte vara i hörnet. Ta sig ut därifrån. Uppercut! Nej, mixa upp. Uppercut? Uppercut! Och Victor första matchen. Victor hämnde första matchen mot en väldigt oförsiktig uppercut tycker jag. När man uppercuttar med Cam så vill man inte göra det utan mätare, för då är du väldigt ansvarig. Mm. Det har han gjort lite många gånger och det vill jag förlora på den här matchen. Men det är han lever på det. Antingen, han är en typ med uppercuts. Han är en uppercuttare. Fina kombos, nu har han börjat se ut som han vaknat här. Ja. En till, jajamän. Han har kvar den i hörnet, han vill. Där. Uppercut sätter han. Det verkar som spårvagnen har börjat rulla nu. Jajamän, jajamän. Linje 4 mot Anja Red, we're coming. Vi ska se om man kan göra samma den här. Oh. Där ser du uppercuts. Nu har han mätare, så man kan hitta på något i jajamän. Ja, det är det här Cammy, hon har så väldigt tunga kombos. Kolla vilken skada de gör. Ja. Där. Karatrol har ju bara träffat där, va? Lite mer anti-air. Han kämpar hårt för att inte bli intryckt i hörnet. Och där, där kommer han ut. Ska se om han hittar på någonting här. Okay. Ingen anti-air igen. Fint. Kan man inte uppercutta, då hoppar man bak med kick. Och nu står det i vägen. Ja, det blir en jump in till ultra. Ja. Oh. Johnny!
Kina utjämnade matcher 1-1. Vad tycker du så far? Hur ser Kina ut? Ja, han är hype. Det jag tycker så far är... Både här vad jag säger. Men det so far... Är du rädd för någon av dem? Nej, nej. Men det jag tycker so far är både spela bra, typ i sådana där situationer, Vick är lite dålig på att anta error. Igen. Han hoppar 3 gånger på raken. Setup. Tatsen, nej han gjorde så ju. Setup, aj, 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 aj. Vick satsar när hon börjar komma, han har vaknat, han satsar. Och Gino har matchpoint. Matchpoint. Då går han mot Poppy och Winners. Ja. Vill vi se Cammy här kanske? Step it up a notch. Vi får se vad får vi en runda till efter det här i alla fall. För att spårvagnen har börjat rulla. Vi får se om tunnelbanan kommer igång. Jajamän. Han spelar i Stockholm och det spelar mycket. Ja, han är från Stockholm. Han är bror med, som sagt med Cathy. Och han håller till på DL. DL? Mm. Det är föreningen i Stockholm. Ja, Stockholm. Hur många medlemmar? Ja, det har säkert 30 stycken kanske. Oh, men det verkar, det verkar som spårvagnen vinner. Eller kommer tunnelbanan igång? Come back nu. Nej. Eller uppercut. Uppercut. Göteborgs specialmål tar hem matchen. Så det vi har framför oss nu är 2 bra kompisar i form av Poppy och Chino.